Wow. Det här rummet var jättefint. Har precis fått se sina nya rum. Vi har gjort en total room makeover av två rum här hemma i lägenheten. Själva renoveringen och inredningen tog en vecka, men det här är ju ett projekt som har pågått mycket längre på våran kanal och många av er har ju följt det. Men nu ska ni få hänga med på den här veckan. Det är måndag morgon. Det är totalt kaos i lägenheten. Lena är här. Vi målare här, Stockholms bästa målarfirma. Och nu sätter vi igång helt enkelt. Här är Lisa som är en god vän till oss och hon är från Vi målar. Hon har faktiskt varit med på kanalen förut. Ja, för jättelänge sedan. Ja. Vi var på Gotland tillsammans. Så det är jätteroligt att vara här. I'm back. Ja. Cirkeln är sluten. Ja. Och du är också back. Jag är också back efter några veckors semester. Men det här känns ju så härligt. Att äntligen så här, när började vi? Hur länge har vi hållit på? Innan sommaren, någon gång i maj va? Nej, tidigare. Nej, jag tror det var tidigare. April. Ja, ja, vi ser. Så, men det tar en tid. Mm. Så nu händer det. Nu, är det liksom, nu har barnen fått förbud att gå in i deras rum. Så att först på fredag då, när vi ska ha det. Ja. Och det är jättemycket som ska hända. Som sagt, lägenheten är full med kartonger, fulla med nya möbler och allting ska skruvas ihop och sättas upp. Och sen ska ju vissa grejer bort härifrån, eller hur? Ja, men precis. De här ska bland annat bort. Den där bruna byrån ska bort. Ja, och det är jättemycket som kommer hända helt enkelt. Så den kör vi på hela den här väggen. Så kommer vi vara bakom sängen. Och sen är det lila, målas här. Lila. Sen här har vi den tapeten. I den höjden, 110, ner på hela den vägen. Grönt. Fram till, jag sätter ett mått där. För här ska det vara tapet. Till, vi ska måtta ut, här ska det stå en säng. Mm. Så tapeten ska täcka liksom sängen. Och även på andra sidan. Och då vill vi helst, tror ni att det går att få in tapeten här? För det blir snyggast om tapeten går liksom. Så, här går det in så. Mm, precis. Ja, det går. Men det funkar, eller hur? Ja. Vi är på väg till måleributiken i Alvik. Målarna är klara med Almas rum, men det finns inte tillräckligt med tapet i Harrys. Så vi ringde dit och de bara, ja, det löser vi. Vi lägger det i kassan. Halleluja. Proffsigt av. Väldigt bra. Harry, vart är Alma någonstans då? På fritids. Walla, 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 walla. Hon tyckte det var så tråkigt att sitta hemma. Hon får inte titta in i sitt rum. Så hon vill gå till fritids helt enkelt. Ja. Ja. Kan jag ta klubba? Ja, du kan ta en klubba. Jag tänkte hämta lite tapetrullar. Jag tror jag tar den här. Den ser smarrig ut. Mm. Ett peppigt gäng. Så där. Nu är vi hos sängjätten. Här har vi Lena. Bära sängar. Ja. Verkligen. Hej!
Ja, just det. Den turkosa, såklart. Just det, ja. Det här blir perfekt. Bra färg. Ja. Det kommer passa jättebra med hennes... Med resten av alla färger. Hennes färghav. Ja, verkligen. Du är helt matt. Drömhavet. Det kommer bli så himla fantastiskt. Ja, nej, men jag kommer sova jättebra i det där rummet. Ja, just det. Du kommer ju sova där med, kanske. Det här är ju himla behändigt. Nu får vi låna ett släp för att ta hem mammas säng. Ja, för att jag kommer att... Ja, du ska ju upp den. Sådär. Idag händer det jättemycket grejer hemma. Stockholm Mattor är här och lägger in heltäckningsmatta. Och all interiör hänger upp gardiner. Alltså kolla vad tjusigt. Helånga. Kommer ni ihåg någon som var förut så här på tre kvarten? Nu får du akta dig så du inte får en... Det här är alltså undermattor, ska jag berätta. Det ska inte vara sån här mörkmatta här. Det som såg så är, det har ju Alma valt en turkos. Hey. Räddaren i nöden är här. Ja, vi ska till Eriksdalbadet. Åh, oh, vad bra. Hej Axel. Hej, hur är läget? Det är bra. Kan alltså, kolla in på lägenheten nu, säg. Ja, kom och kolla. Det är fullt kaos. Det är kaos. Nej, hur sover ni? Var sover vi? Här är Almas nya säng. Oj, det är det finaste. Ja, kolla här. Compact living. Det är kaos överallt. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Nu när Harry har gått så kan jag visa hans rum. Kolla vad fint det blev. Med färgen, mattan, tapeten, de här inmålade rören och nischen som också är tapetserad. Alltså jag tycker det är så snyggt. Och här ska vi bygga en säng och under den ska förvaringen vara. Och det ska ske nu. Nu har Lena kommit och typ 100 kartonger med lampor. Så härligt. Hur perfekt för Alma. Ja, men jag brukar faktiskt alltid använda Global Lighting. Det finns liksom allt från... Så här, ja, men det är så annorlunda för den här är också. Ja, men de har liksom verkligen så här lyxiga, sofistikerade lampor. Men också så här superroliga och speciella. Så att jag... Ja, det här kan bli toppen. Och inne i Harrys rum är nu Conny Andersson som bygger säng. Och vi kontaktade Conny för att han egentligen bygger sovloft. Precis. Ja, det är svenska sovloft. Svenska sovloft. Ja. Vi tänkte att vi skulle ha ett loft här inne. Och sen så pratade vi med lite olika experter som sa att det blir alldeles för högt. Alltså, för det är ju en ruta där. Ja, jag sa det också. Ja, precis. Ja, precis. Men då så kom vi på... Eller högt och högt, men, nej, men det var bättre. Det var olika orsaker. Alltså. Ja. Nej, men vi skulle ju behöva säga, Harry! Ja, precis. Jo, det hade ju funnits plats där uppe, men exakt som du säger. Ja. Det hade blivit för högt fall. Yes. Ja, så kom vi på lösningen att bygga sängen så här. Ja. Ja, alltså det blir lite motljus här, så jag väntar. Jag byter plats. Och här kommer Lena också. Det finns en rolig grej som för oss samman. Vi har alla jobbat med tv. Fantastiskt. Och nu är vi här. Ja. Och gör inredningstv på YouTube. Alla har jobbat på Kinnevik. Vi plockade ut alla de bästa för oss samman. Ja. Men det finns ju ett jättekul klipp på dig. Ja. Som har gått viralt. Ja, det är snart upp en miljon. Nej, men det är ju... Det är inför en sändning i London där jag skulle ändra lite mina papper inför en sen nyhet med Boris Gorbachev och en sminkör då håller på att pudra mig i pannan väldigt envetet. Ja, one minute, okej. Okay. Ja. Wait. I must do something on the paper! God kväll, det här är 3 minuter med det senaste från Sovjetunionen samt övriga nyheter. Men alltså, jag är ju också en sån som har temperament, men du går ju från 0 till 100. Ja, jag gör det. Ja, men alltså, jag har lite kort stubin ibland, men... Ja... Du får se hur det går idag. Ja, precis. Ja, jag hoppas jag inte är arga snickarna.
Hur är det? Det värsta som finns är när man skruvar ihop möblerna och sen så tittar man på ritningen upp och ner och sen så blir det fel och så måste man skruva isär dem och skruva upp och ner. Men det händer grejer. Här inne har det ju hänt jättemycket. Ja, det är helt fantastiskt faktiskt. Det är så härligt att hitta så mycket grymma grejer. Almas enorma skrivbord, som egentligen är ett matbord, va? Ja, kommer från Reforma. Men resten av typ alla nya möbler kommer ju från Jolly Room. Ja, det är fantastiskt. Det finns ju så himla mycket att välja på. Det är liksom det ena efter det andra. Det finns liksom små förvaring, det finns möbler, pandapuffen, allt. Ja, men de har ju så många olika märken också. Och vi har ju samarbetat med Jolly Room tidigare kring utelek. Så det var jättekul att få liksom gå igenom möbelsortimentet. Ja, och det, alltså det var verkligen toppen. Så härligt. Det finns en lång lista i videotexten med länkar till alla de produkter som är nya som vi har valt till Alma Harris rum. Och det finns även länkar till alla företagen som har varit här och hjälpt till. Det blir skitbra. Och sen så krokar på sidorna som håller upp. Ja, just det. Vad är det som händer på gården? Jag vet inte. Det är liksom alltid något ljud från våran gård. För att det är en förskola där nere. Men du tycker inte den ska sitta högre upp? Jag ser inte, så det får. Jo, den ska högre upp. Om du kan vara smakråd. Om jag ställer mig med mina smutsiga fötter i hennes nya säng. Nej, det är de nya fina lakanen, Axel. Ja, men det ordnar vi. Jag skakar dem. En högre upp. Nej. Men något sånt där då? För man vill ju att de här ska hamna typ så här. Just det. Idag är det den stora dagen då allting ska vara klart. Men här inne har det ju hänt jättemycket. Det är klart vi hinner klart. Så mycket har vi inte kvar. Det är bara lite målningsarbete, några lampor som ska upp, lite tavlor. Ingen stress alls. Barnen kommer hem om 3 timmar. Perfekt. Då hinner färgen precis torka också. Ja. Nej, det är lite. En liten plastpåse med SV-skruv. Det är rörigt. Men det blir bra. Nu har vi hållit på i 5 dagar konstant med alldeles för lite sömn. Så att jag känner mig som en väldigt vissen blomma just nu. Men det här är väldigt upplyftande. Alma och Harry är hemma och vi är klara. Äntligen! Som vi har jobbat alltså. Alltså idag har varit så stressigt. Jag har fått upp kameran några få gånger, men det har gått i ett. Jag tycker hela veckan har varit superstressigt. Ja. Stressade in i mål. Vi är klara. Ja. Hur peppade ni då? Är vi peppade? Superpeppade. Vi hade tänkt börja med Harrys rum. Ja, Harrys rum. Ska vi gå och kolla? Ja. Okej, du får gå först, Harry. Wow. Vilket ställe. Det här rummet är mitt. Alltså. Oh. Så skönt.
Och man kan också bygga lite Lego. Men Harry, om du vill bygga Lego, hoppa ner från sängen så ska jag visa en grej. Om du öppnar den lådan. Vilken? Den här? Nej, den i sängen. I sängen så är det en låda. Oj! Oj! Coolt! Kommer du trivas i ditt nya rum, Harry? Där är dina utklädningskläder. Anna kommer att testa. Det är skönt. Ja. Får jag prova? Så stort det här rummet känns. Det aldrig känns så stort. Jo, jag trodde liksom det skulle vara ytterpytte. Jag trodde det skulle vara lite mindre. Liksom mindre grejer. Och... Men visst är det härligt att du får plats med alla dina prylar här? Och alla. Tänk. Allt det här är ditt. Då tror jag att några kommer undra vart Harrys kläder är, för han har ingen garderob. Han får den här, hallgarderoben. Det är vår gamla där han läggde vid våra skor. Precis. Förut. Och nu är den din. Ja, min garderob. Jag tänker faktiskt vara nöjd med det här. Alltså den här lampan, den är så... Alltså jag är så avig på det här rummet, även om jag inte ens vet hur mitt rum ser. Hoppas mitt rum är lika fint. Vi får väl se. Vad tror du? Det här rummet var jättefint. Vad tyst du blev. En panda sak och säg! Det här är mitt rum. Bara mitt rum. Ja, jag älskar det så mycket. Här är ju allt mitt pyssel. Behändigt att ha det vid bordet, va? Verkligen. Här kan du sitta och göra dina läxor och pyssla tillsammans med någon kompis. Gör läxorna med en kompis. Kanske med mig. Ja, kanske med dig. Det är jätteskönt. Härlig säng, va? Verkligen. Alma, om du går bort ifrån sängen en gång ska jag visa en sak. Okej. Kolla. Den här sängen är så smart. Den har en förvaring. Så kan man bara fälla upp så här. Wow. Här har du hur mycket härliga böcker och dina gosedjur ligger här. Nya lakan. Ja, sängen. Alltså, ni har fått världens lyxlakan. Tack så jättemycket för mitt rum. Jag är jätteglad och stolt. Mm. Hur har du lyckats skapa det här? Med hjälp av dig såklart. Vi gjorde ju moodboardet. Sen har vi varit och valt tapeter. Vi har pratat jättemycket om vad du tycker om. Vad du tycker om att göra. Att du tycker om att pyssla. Så du valde ett jättestort bord till dig istället för ett vanligt skrivbord. Och sänghimmen pratade vi om också, att du ville ha. Jag har bara gjort som du vill ha. Gjort som du sa. Tack så jättemycket. Varsågod. Peruker. Bra ställe, va? Väldigt bra ställe. Kolla uppe på dörren då, Alma. Oj! Det är en sån här tapet fast på glas. Och som ser exakt ut som din klänning, typ.
Ja, men när Lena kom hit hade vi folie där. Vi hade folie. Jag var lite halvt skeptisk mot det. Så jag tyckte att vi skulle göra någonting fint istället. Det där var helt fantastiskt för mig som stod bakom kameran. Vilken reveal! Verkligen. Åh, jag är så glad. Jag är så lycklig. Det finaste rummet jag någonsin sett. Alltså, och ditt. Ja, det var så fint att se barnens reaktioner. Ja. Och vi är så tacksamma för Lena. Hon har verkligen gjort ett hästjobb. Hon har gjort ett hästjobb och vi är tacksamma för alla företag som har hjälpt oss den här veckan. Ja. Herregud alltså. Tack så jättemycket. Ja. Och vad tycker ni? Vad tycker ni där hemma om rummen? Ja, lämna gärna en kommentar. Ja. Skriv vad ni tycker. Ja. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Mest tummar upp. Kommentera, prenumerera, ställ frågor, gör vad ni vill. Ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Ja. Exakt. Hej då.